Förresten, Gunilla och jag ska gå och simma med pappa. Vi ska gå imorgon. Där är den där dumma kille. Åh nej, inte han. Jag tycker inte heller om Kirre. Kom nu, Christer. Vi tar en genväg. Hej då, lillebror. Lillebror, din pappa är här. Vad håller du på med? Kirres pappas bil startar inte och jag försöker hjälpa honom. Jaha. Det är startmotorn. Vi får ta med den till din verkstad. Det blir billigare än att få bilen bärgad. Men bilar är väl inte din starka sida, eller? Kanske inte. Jag är säkert mest i vägen. Men det kallas att hålla handen. Hej så länge. De ska gå och simma. Vi ska gå imorgon, pappa. Ja, visst. Men idag ska jag leka bilmekaniker. Kirre är här. Ska du inte gå och leka med honom? Jag tittar hellre på vad ni gör. Jag lovar att du inte har så lobbig som jag. Kom för se. Den här vinner jag varenda tävling med. Titta noga nu. Jag bryr mig väl inte om din dumma lådbil. Hejsan hoppsan, lillebror! Hejsan hoppsan, Karlsson! Vet du vad? Min pappa vet absolut ingenting om bilar. Men ändå håller han på att hjälpa den där dumma Kirres pappa att laga hans bil. Det är Kirre där? Ja, men vad är det med... Jaha, då ska vi minsann filura honom! Aha! Någonting för en mästermekaniker! Det där är Kirres pappas bil! Den som är trasig! Så mycket bättre! Då lagar vi den åt honom! Oh. Han kommer bli mycket tacksam! Nej, Karlsson! De har gått iväg med startmotorn, eller vad det heter. I alla fall så startar inte bilen utan den, så du kan inte göra något. Och de kan vara tillbaka när som helst. Vem behöver en startmotor? Snälla Karlsson, låt bli bilen! Struntprat! Kirres pappa kommer bli mer än tacksam om jag lagar hans bil utan en massa tjafs. Och sen kan vi åka i den och rocka ut för en massa farliga saker och smälla högt. Titta vad mycket grejer. Kan man sitta här och köra? Nej, Karlsson. Den kan inte starta. Det finns ingen motor i den. Mm. Nu ska den starta. Jag har hittat bitarna som fattas. Vad gör du med de där muttrarna? Har du tagit dem från min pappas bil? Inte alls. Jag hjälper honom att laga den. Snälla Karlsson. Vänta bara tills pappa får höra det här. Din pappa tog start. Låt bilen vara, annars ska ni allt få. Karlsson, Kirre har något mycket bättre. Min lådbil? Nej du, den rör du inte. Titta Karlsson, det där är Kirres bil.
Kom ihåg nu att när jag talar om för min pappa vad du tänker göra med hans bil. Äsch, det var inget. Gärna, jag kan hjälpa dig med din bil också. Det är bäst du låter mig göra det där. Ska du? Den ser faktiskt precis ut som den bil jag blev av med förra veckan. Det är nog bäst att jag testar den åt dig. För att se om den är lika bra som de hundratals bilar jag har hemma. Den är ju helt sprillans ny. Den är min. Behåll den du. Mina går i alla fall fortare. Min lådbil är snabbast i hela världen. Gå och hämta din så ska jag visa dig. Ja, för all del som du vill. Vilken tur för dig att jag är din bästis och inte Kirre. Ja visst. Och att jag är din bästis. Men han är bra att ha när man vill tirritera. Åh, välkommen kära Karlsson. Åh, och du med lillebror. Nå Karlsson, och var är dina hundratals räsebilar? Åh, nu minns jag. Jag har lånat ut allihop till min mormor. Hon är världens bästa reseförare. Men lugn bara, jag kan bygga en ny på nolltid. Nå, nog bäst att börja med en gång. Fast problemet är att jag inte kan bygga på fastande mage. Åh. Ja. Kom ihåg att man måste vara ordentligt mätt när man ska bygga. Hejsan hoppsan lillebror. Hejsan hoppsan Karlsson. Hej lillebror, vad gör du? Här ska du få höra, pappa ska hjälpa Kirres pappa med hans bil. Med hans bil? Det är väl knappast din fars starka sida. Nej, men han kan hålla handen. Men mamma, jag är jättehungrig. Kan jag få en hel massa smörgåsar? Jag ska leka med Kirre. Med Kirre? Jag trodde inte du tyckte om honom. Nej, egentligen inte. Men Gunilla och Christer har gått och badat. Så det finns ingen annan att leka med. Och så har hon en räsebil. Ja, det hjälper ju lite grann. Hallå? Hejsan. Ja, ja visst. Imorgon. Hej då. Och var har Kirre sin bil? Han är på gården. Jag ska försöka rally med den. Det låter kul. Hej så länge. Hej då! Hej! Ja! Grejer. Åh, ännu mer grejer. Ah!
tur att jag har några minuter över. Nå, få se. Jag har dem här. Åh, den där kan vara bra att ha. Haha! Igen! Åh, kanske ska jag få tutan att låta en liten smula högre. Så där, då är det klart. Nu blir de riktigt glada. Hejsan hoppsan Karlsson, titta vad jag har. Jo hej, det var härligt. Åh, det räcker inte till oss båda, men det får duga. Jag vet, jag har redan ätit. Kan du verkligen bygga en räsbil, Karlsson? Åh, om jag kan! Äsch! Då sätter jag igång. Det går som på räls. Det var enkelt. Ja, men det fattas ju ett hjul. Det behövs ett alldeles särskilt hjul där. Den snabbaste reselådbil som någonsin byggts. Vi behöver hjälm, Karlsson. Alla resebilsförare har hjälm. Vet du, ibland slår du huvudet på spiken. Så ska det se ut. Kom nu! Vad hittade du dem där, Karlsson?
Tja, du vet hos en tant jag känner. Och förresten har jag betalt för dem. Hon behöver dem i alla fall inte. Hon har så många. Men lova att lämna tillbaka dem, Karlsson. Ja, i sinom tid. Men jag glömde nästan det viktigaste av allt. Karlsson, bilen har ingen ratt. Någon ratt behövs inte. Inte om man vet precis vart man ska någonstans. En tuta! Jo, hej! Här kommer Karlsson, världens bästa reseförare! Lillebror, var har din kompis med alla hundratals bilar? Han kommer snart. Han har inga lådbilar. Och hur som helst, så skulle jag vunnit även om han hade det. Och vänta bara tills jag berättar för pappa vad han... Nå, ska vi börja? Va? Ska du slå mig med den där? Tror jag det! Vi börjar här. Och sen slutar vi... Där. På så vis kommer det här verkligen att bli roligt. Med en stor smäll på slutet. Du kan börja och sluta precis vad du vill. Det spelar i alla fall ingen roll för jag vinner ändå. Men det är ju orättvist. Ni är ju två. Jag måste skjuta på min bil ensam. En av er kan köra med den andra puttar. Lugn, bara lugn. Vi behöver inte skjuta på. Och jag behöver inte ens en ratt. Du kan ju skjuta på om du vill. Gärna för mig. Men ni kommer inte långt om ni inte skjuter på. Det ska vi allt få se. Klara? Självklart! Färdiga? Gå! Fort, Karlsson! Jag vinner! Ja! Karlsson! Vi har inga bromsar! Klart vi inte har några bromsar! Vi ska ju smälla ordentligt! Åh, vilken smäll! Min bil, den är förstörd! Jo, hej! Tyst där nere! Vi vann! Ni vann! Men det är ju omöjligt! Och titta på min bil! Inget som inte kan lagas av en mästare. Du, kan du visa mig hur du gjorde? Ja visst, fastän det är inte allom givet. Imorgon ska vi ha en ny tävling med en ännu större smäll. Jag tror jag måste gå hem nu. Jag med. Hejsan hoppsan, Karlsson! Vad var det för ett liv? Det hördes flera kvarter bort. Pappa, de hade sönder min bil och... Det nya lådbil? Kille. Nej, det var inte lillebror. Det var Karlsson. Och han har gjort något med din bil också. Titta själv. Min bil också? Det var den där lilla killen som kan flyga. Karlsson. Karlsson? Vem då? Det är sant, pappa. Karlsson var här. Och vi tävlade med Kirre. Och vi vann! Karlsson.
varje gång jag hör det namnet. Var är de där muttrarna? Jag la dem ju här. Det var Karlsson. Han tog dem där. Varsågod. Det var nog Karlsson som la dem där. Så de skulle vara lättare att hitta. Så där ja, perfekt. Det här kräver en fanfar. Tyst där nere! Föräldrar för värre oväsen än ungarna nu för tiden. Karlsson, Karlsson! Hejsan hoppsan lillebror! Det där var roligt! Ja, det var det. Men Karlsson, jag tänkte, det var inte så sportsligt. Eller hur? Nej, det var det inte. Men strunt i det. Det var roligt ändå. Hejsan hoppsan lillebror! Hejsan hoppsan Karlsson!